Varmt välkommen tillbaka till kanalen! Ni som är nya tittare får gärna följa kanalen för mer content och ni som gillar videon får hemskt gärna lämna en like nedan för att stötta kanalen. I denna video ska vi kika lite snabbt på de fem mest köpta aktierna hos Avanza och vi kommer kika på några av dess viktiga nyckeltal. Och som en liten disclaimer för den här videon, vi kommer inte att göra någon jättestor jätte analys per bolag för återigen då ska den här videon bli säkert två timmar lång som ni säkert förstår. I och med att det är några stycken bolag vi ändå ska gå igenom så jag tänker det kommer att bli lite korta information om varje bolag. Men först ut här har vi lastbilsbolaget Volvo. Och Vi ser här hur aktiekursen har gått väldigt fint uppåt över tid och bolaget handlas ju faktiskt här nära sitt all time high faktiskt. Och det är högt ställa förväntningar såklart på att man ska leverera en fin Q4-rapport, men även att bolaget ska dela ut mycket pengar här och att styrelsen då ska föreslå en väldigt hög utdelning i kombination med en extra utdelning förmodligen som kommer komma här. Och Tittar vi då på totalavkastningen som är utdelningen återinvesterad i aktien tillbaka, då, så ser vi att över lång tid så har bolaget faktiskt haft en väldigt god totalavkastning. Så att har man ägt det här bolaget för en längre period så har man gjort väldigt bra med pengar. Och även på kort sikt så ser vi att man har faktiskt gjort väldigt bra med pengar. Så att ägde man Volvo här de senaste 12 månaderna så är man faktiskt upp 32, eller förlåt, 31%. Och det är faktiskt väldigt bra. Och då har man slagit index till och med. Tittar vi sedan på intjäningen här för det här bolaget, eller resultaträkningen, då. så ser vi främst här att det har drivits av att man faktiskt har höjt sina marginaler här. Så att vi ser att vi faktiskt har en marginalhöjning här på bruttonivå. Där man har gått upp och ligger en bra bit över 25% som ni faktiskt ser. Men den har pendlat lite grann. Här 2018 så låg den mellan ja, kanske 22% eller något sånt där. Men, men den är på helt rätt väg, vilket gör att man tjänar mer och mer pengar på det man gör idag. Vi ser även här i blått att vi har nettoförsäljningen här över tid och vi ser att vi har gått någonstans från ungefär 282 miljarder upp till dagens 538 miljarder. Så även den har växt på i väldigt, väldigt fin takt. Men framförallt är det ju vinsten per aktie som är det här otroligt fina som vi ser utvecklats här över tid. Och man har gått från en krona per aktie upp till 21,8 kronor per aktie här de senaste 10 åren. Och det är ju här som är den fina utvecklingen i det här bolaget, att man just har drivit den här lönsamheten uppåt. Men däremot ser vi att vi har faktiskt varit ganska nära den här 21,8 kronors intervallet här om vi bara tittar tillbaka på 2019. Sen har det dippat ner lite grann. så att Bolaget är cykliskt och det ser vi även i de här siffrorna. När blir det blir lite oroligt i världen, ja, då väljer bolagen att dra tillbaka, eh, förlåt, dra tillbaka sina ordrar och inte beställa. Och det är precis det som vi ser här under vissa år. Och det är därför Volvo oftast brukar handlas till en liten rabattvärdering om man får kalla det för det. Man är inte villig att betala för en premie och det är för att det har varit lite slaget här. Speciellt på vinst per aktie och därför är inte aktieägarna och investerarna villiga att betala en premie för det här bolaget. Men över tid så har det här bolaget växt både sin nettomsättning och vinst per aktie väldigt väl. Samtidigt som marginalen såklart över tid är betydligt bättre än vad den var här nere. Så att man tjänar betydligt mer pengar här per producerat fordon än vad man gjorde förr. Och nu slutligen är för Volvo en värderingsmultipel EV-EBIT. Och vi ser att bolaget just nu handlas till ett EV-EBIT om 7,2 gånger, vilket absolut inte är högt. Däremot ser vi när vinsten försvinner, då går direkt den här multiplen väldigt kraftigt uppåt. Så det ska man ju ta med sig att det här bolaget är väldigt cykliskt när det väl kommer till kitan. Däremot försöker bolaget göra allt i sin makt såklart, för att undvika att vara cyklisk genom att man dels erbjuder finansieringsdelen, det vill säga att man kan erbjuda kunderna finansiering. Och därmed tjäna lite pengar på räntan. Och sen även såklart servicedelen som man också kan tjäna pengar på. Så att det här är ju någonting som Volvo och många som verkar inom dels lastbilsbranschen men även fordonsbranschen försöker kämpa väldigt hårt med att få upp den här finansieringsverksamheten och serviceverksamheten. Och det har Volvo lyckats väldigt bra med såklart över tid. Men det är det här som gör att bolaget trots allt, för det kommer inte kompensera när orderna försvinner, men det gör då att vinsten, när den försvinner eller eroderas, så då går den här ev ebit upp. Och det är ju därför, tror jag i varje fall, som investerarna och spekulanterna här inte är villiga att betala en premie för det här bolaget. Och nästa folkaktie här då, Telia. Eh, och Det här bolaget har ju haft en otroligt eh, sorglig eh, utveckling vad gäller aktiepriset i varje fall. Det här är ju exklusiva utdelning idag. Så vi ser att man började här någonstans under IT-bubblan på en väldigt hög värdering, över 80 spänn, och sen har det ju liksom bara kraschat ner hit till strax under 30 kronor här just nu. Och tittar vi då på totalavkastningen 15 år, men då har du tjänat 70%. <laughs> Så att det är ju inte det är inte jättemycket pengar. Det här inkluderar utdelningen dock. Så liksom på 15 år har du bara fått 70%. Sen är det klart att det är bättre än ingenting, men det har ju funnits aktier där ute under den här långa tidsperioden som har, som har accelererat eller som har gjort otroligt fina avkastning för sina aktieägare. Och Telia är inte en av dem i Sverige. Och tittar vi även här på kort sikt så har det inte gått så bra. Men däremot senaste 12 månaderna så är faktiskt, upp, så är faktiskt aktien upp 6%. Då. Så det är inte så jättedåligt i och för sig. då. Och nu till resultaträkningar för Telia och det är det här som är lite stökigt just med den här aktien varför det går väldigt mycket upp och ner och framförallt ner över tid. Dels ser vi här vinstmarginalen i rött här att den har ju gått från ja, strax på 15 ungefär liksom ner till dagens liksom negativt och de senaste två åren här som vi ser har ju bolaget faktiskt levererat en negativ vinstmarginal vilket innebär att man, man gör en förlust och det ser vi här på vinsten per aktie också att man ligger här på negativt. Och det har även inträffat här under 2020. Men det är det här man behöver komma tillbaka till. Man behöver visa för här att man faktiskt kan producera en allt högre vinst per aktie över tid. Men det ser vi ju tyvärr att det här bolaget inte har gjort. Och Bolaget har ju haft en väldigt dålig kapitalallokering. Man har investerat i vissa länder som inte har funkat. Nu har man förvisso sålt vissa delar, men man har väl kanske inte alls fått ut den, den vinsten av affären som man kanske köpte de här bolagen för. Det har varit stökigt och struligt och det är stämningar höger och vänster. Så att Telia har ju haft det väldigt, väldigt tufft under många år på grund av att management inte har lett det här bolaget tillräckligt väl helt enkelt. Och det reflekteras i mångt och mycket i aktiekursen också. Och sen slutligen här har vi då ev-ebit och i och med att bolaget inte genererar något positivt ebit så får vi ju ett negativt nyckeltal här och så att det ser ju inte alls bra ut då. Så det man kan säga här är att de som köper den här aktien just nu i och med att den här är väldigt populär att köpa just nu här i december månad hos Avanza. Ja, det är ju de som verkligen försöker köpa det här, det här bolaget på en slags turnaround och att man, man tror sig hoppas att det här bolaget kommer vända sina siffror och kanske producera mer vinst framgent här. Eller att man bara är inne kortsiktigt för att göra lite trade eller liknande, kanske en liten snabb in och ut. Men, men tittar vi bara på det här värderingsnyckeltalet så är det här väldigt farligt i och med att bolaget inte genererar någon vinst. Däremot tittar vi historiskt sett så har du faktiskt betalat ganska mycket för det här bolaget. Jag menar 21, 21 gånger ev ebit är absolut inte billigt och inte heller liksom 14 gånger med hänsyn till att man liksom året innan producerade negativ affär vad gäller vinsten. Så att det är liksom, ja, jag är inte riktigt överens med, med att folk har slängt sig över den här aktien under många år. Men jag kan ha fel. Det kanske kan vara så att det här bolaget liksom har en återhämtning här på gång. Så vi får väl se. Jag följer det här bolaget såklart med intresse. Och nu till värmepumpsbolaget Nibe som har haft det väldigt kämpigt här på börsen. Ni ser den här otroligt jobbiga nedgången på liksom över vad kan det vara, 130 spänn ner till typ 61 spänn tror jag bolaget eller något sånt var nere och handlades på idag. Så En otrolig nedgång såklart och jobbigt för de som ägt den här aktien sedan 2021 i och med att man har haft en negativ avkastning här på sistone. Men däremot, har man varit med tidigt i den här aktien, ja då har man ju sannolikt kunnat blivit riktigt, riktigt rik. Och tittar vi då på totalavkastningen då så ser vi att liksom de 15 senaste åren så har man ju liksom gjort nästan 2000 i den här aktien och det är ju otroligt bra. Men även de här de senaste 10 åren, 550, eh, 550 i princip, också jättebra. Sju senaste åren, 255 återigen jätte, jätte, jättebra. Fem senaste åren 150 procent. Återigen jätte, jättebra. Jag skulle säga att har man en aktie som har dubblat sig var 50 år så är det otroligt starkt. Så det ska man ju liksom ta med sig att trots att aktierna har gått ner så här kraftigt och fortfarande var upp 150 eller nästan 160 procent här de fem senaste åren, är Otroligt bra. Så den här aktien, om man har ägt den långsiktigt, ja då har man ju blivit ruskigt rik förmodligen om man har haft lite pengar investerat här. Däremot på sistone som ni ser så har ju aktien gått ner väldigt kraftigt. Speciellt här sista året så är aktien ner ungefär 41,6% trots att man har fått lite utdelning här. Då. Och till skillnad från Telias utveckling vad gäller resultaträkningen så är det här definitionen av en compounder kan man säga lite förenklat. Vi ser att både vinsten per aktie och nettomsättningen växer över tid. Däremot så ser vi att bruttomarginalen har faktiskt varit lite högre om vi tittar historiskt än vad den kanske är just nu. Eller framförallt lite mer stabil men, men vi ser att det har varit ett litet uppsving här sedan 2022 så att man kanske är på väg tillbaka närmare 36 igen. Det får vi se. Däremot vinstmarginalen är ju lite mer eh, flat. Har inte rört sig lika mycket upp och ner men det är ju det som också vi ser här vad gäller vinsten per aktie att den växer ju faktiskt ganska stadigt över tid här och framförallt nu på sistone så har det ju växt väldigt fint. Så att Jag har faktiskt ingenting att säga som är negativt kring resultaträkningen här utan det här ser väldigt väldigt bra ut faktiskt. Och Tittar vi då slutligen på en värderingsmultipel här för Nibe så ser vi då ev ebit här att bolaget handlades till en otroligt kraftig premie här de senaste fem åren kan man säga, där, där bolaget handlade så mycket som till en 43,6 gånger ev ebit och det, det är magstarkt för en sån här typ av aktie. Även om den har haft en väldigt fin utveckling vad gäller framförallt kanske vinsten på aktier. Men, men det här är för mycket, på, på tog för mycket. Folk kastade sig över den här aktien och det märks i värderingen. Och nu har ju värderingen kommit ner väldigt kraftigt så att ett ev-ebit på 19,4 gånger är faktiskt väldigt bra. Däremot så har bolaget en skuldsättning som har gått upp ganska kraftigt och jag har en annan video kring Nibe så den får ni gärna kika på. Men det är väl det som kanske är orosmolnet just nu att bolaget har använt mycket av sin balansräkning för att driva tillväxten här och det ja, finns det ju såklart lite åsikter om. Och det tycker jag ändå reflekteras ganska väl i aktien och det man ska komma ihåg är att tittar man bara på ett PE så kanske aktien inte är superbillig fortsatt. Då är det ju billigare såklart att köpa ett bolag som Volvo. Men fortsätter det här bolaget att växa så pass fint som det gjort dem och då kanske det faktiskt kan vara ett ganska bra köpläge. Jag har just nu inga aktier i det här bolaget men jag följer det här bolaget väldigt noga såklart med hänsyn till att det är ett väldigt fint bolag om man bara tittar på, på den underliggande affären och man har ju trenden med sig med värmepumpar och sådär. Så ja. Och nu till kontraktstillverkaren Note och även det här bolaget har haft en ganska kraftig nedgång som ni ser. Man har gått någonstans från norr om 250 kronor, nu norr eller söder om ja, 140 kronor någonting. Så att det här bolaget har ju gått ner väldigt kraftigt och det är ju kanske det som eh, avancianerna här har fångat upp att det här bolaget kanske börjar bli köpvärt nu. Och Tittar vi däremot på, på avkastningar över lång tid så ser vi att har man ägt det här bolaget över lång tid, de senaste 15 åren, så har man gjort nästan 1300 och det är väldigt imponerande. De senaste 10 åren har man faktiskt gjort ännu mer pengar. Så där har man faktiskt eh, dragit in 1900% i totalavkastning. Så otroligt, otroligt fint. Och vi ser ju även här på, på medel och kort sikt så har man ju gjort jättemycket pengar i den här aktien. Som jag sa, en ganska bra tumregel är att har bolaget dubblat sig liksom var femte år så är det jätte, jättebra, Det här bolaget har kört 530% de senaste fem åren. så att det här är ju ett otroligt styrketecken. Däremot, det enda negativa är ju det här på kort sikt, där man de senaste 12 månaderna har gått ner cirka 36 här i totalavkastning. Så att det är det här som är det negativa just nu i aktiekursen i alla fall. Men vi ser ju över tid att det har växt otroligt starkt och snabbt. Och tittar vi då på resultaträkningen för det här bolaget så ser vi att det ser otroligt fint ut. En disclaimer, jag äger inte något själv så att i det här fallet kanske det låter väldigt bullish men jag äger faktiskt noll aktier och har just nu inget intresse av att köpa aktier i det här bolaget alls. jag har faktiskt för dålig koll på vad de här gör. Så därför ja, kommer det här bolaget finnas lite under luppen. Jag kommer kika lite grann på det här framgent. Men i, i tiden av den här videon som jag skapar så har jag ingen position i varje fall. Men i varje fall tittar man på utvecklingen så ser det väldigt fint ut och har växt från 964 miljoner upp till 4,2 miljarder. Så att det är otroligt starkt och framförallt här vinsten per aktie här har gått från 0,85 kronor upp till 11,3 kronor. Och det här har ju reflekterats i aktiekursen som vi såg där tidigare. Så att det är inte att det här bolaget på något sätt och vis liksom inte har fått sig en, en, en fin totalavkastning utan snarare att den har följt det här väldigt, väldigt väl. Och tittar vi även här på vinstmarginalen så ser vi att man faktiskt har förbättrat sig också på marginalbiten, det vill säga att man, har, man tjänar mer pengar på sista raden. Så att man har ju gått här från ungefär typ 2,5 procent, vilket är väldigt tunt i och för sig då. Men man har gått nu till dagens, ja, norr om 7,5 procents vinstmarginal. Och det är ju här som också aktiemarknaden älskar. Vi älskar case där bolaget både har möjlighet att driva bruttomarginal som vi ser här i grönt, men framförallt vinstmarginal. Det finns inget bättre. Så att det här bolaget verkar göra mycket rätt i varje fall. Vad gäller att både öka sin omsättning men även att driva upp sin vinst per aktie. Då. Och tittar vi här slutligen på Note vad gäller EV-EBIT, en värderingsmultipel här och så ser vi att bolaget faktiskt har haft en ganska låg EV-EBIT under många år och handlas ju egentligen numera i linje med vad man har gjort historiskt. Däremot kan jag tänka mig att det här bolaget kanske är lite cykliskt, man kanske är lite rädd för att om man nu är en kontraktstillverkare, ni får gärna rätta mig i kommentarsfältet om, om jag kanske är fel ute här, men, men kontraktstillverkare är ju kanske en sån som man ganska lätt säger upp kontraktet med om man få för sig att sin egna orderbok börjar bli lite tunn så att det är väl det här som kanske marknaden är lite orolig för, liksom att, att orderbok och liknande kanske mattas av här framgent, även fast det kanske inte syns just nu i alla siffror. Men ja. Tittar vi bara på värderingsmultippen så ser det ju faktiskt väldigt bra ut egentligen i linje med hur det har sett ut historiskt här. Däremot kommer vi från en period där man kan säga att sett till sin egen referens så var det här en kraftig övervärdering. Där bolaget hade nästan en, en dubbelt så hög ev mot vad man historiskt sett har haft. Så att dagens nivå är ju definitivt i linje med hur det har sett ut historiskt. Och sista bolaget ut här är ingen mindre än Astra Vars aktie har gått väldigt, väldigt bra sedan 2014. Eh, och vi ser här hur kraftig tillväxten har varit i aktien. Däremot har man ägt aktien här sedan början av 2000-talet så har man förmodligen förlorat pengar här i och med att aktien i princip har gått ner över tid där, Om man exkluderar utdelningen då. Tittar vi däremot på 15 års sikt här inklusive återinvesterad utdelning så total return eller totalavkastning så har bolaget genererat 428% procent, eller 430%. Procent. På 10 år cirka 310%. Procent. På 7 år cirka 213%. Procent. Och på 5 år ungefär 139%. 3 år 73%. Procent. Däremot sista 12 månaderna så är faktiskt bolaget ner. Även om man inkluderar utdelningen. Och det ser vi även här i aktiekursen. Att bolagets aktie har gått ner. Men återigen, en dubblering eller mer än en dubblering på fem års sikt så att det är faktiskt ett ganska bra bolag med facit i hand. Då. Men det här är det bolaget som är det sista i den här serien som svenskarna gillar att köpa just nu här i december månad enligt Avanza. Tittar vi på resultaträkningar för AstraZeneca så ser vi att det är en lite mer otydlig bild. Det är lite slagigt mellan åren, lite upp och ner. Däremot kan vi ju se här från 2020, där man gick från ungefär 224 miljarder i försäljning, nettoförsäljning, i svenska kronor upp till ungefär 456 eh, miljarder svenska kronor. Så att här gjorde man ett rejält hopp. Det är från 2020, så att gissningsvis är det ju någonting kopplat till covid. Där man hade de här vaccinen som man säkert gjorde ganska bra med pengar. Eh, däremot så ser vi att vinsten eliminerades nästan i princip här vad gäller vinsten per aktie. För att därmed återhämta sig väldigt kraftigt här och mer i linje med hur låga 2020 och upp väldigt kraftigt här där, där vi ser typen en dubblering från 2020 vad gäller vinsten per aktie. Men återigen, det här är väldigt slagigt och det är lite svårt att bedöma. Liksom hur hållbart är det här? och Att den ligger på cirka 40 kronor just nu per aktie eller ska den ner liksom liknande 2020. Det här är ju lite svårt för mig att bedöma i varje fall. Men det här är ett sådant bolag som aktieägarna uppenbarligen tycker väldigt mycket om och har köpt väldigt mycket av. Tittar vi däremot på bruttomarginalen så är det ju väldigt fint här kring 80 Men det indikerar ju på att det är ett läkemedelsbolag. De ligger ju oftast där i häraden. Och tittar vi sedan på vinstmarginalen också väldigt fint här norr om ja, typ 15 eller procent. Så att det ser fint ut överlag. Och nu till här för, eller värderingsnyckeltalet för AstraZeneca så ser vi att bolaget just nu har en multipel här om 29 gånger. Vilket är ganska högt men tittar man däremot på dess egna referens så är faktiskt 29,2 ganska mycket i linje med hur det har sett ut historiskt här. Så att just nu skulle vi säga att det ser inte fruktansvärt dyrt ut om man bara skulle jämföra med AstraZenecas egna referensvärden. Och som ni säkert kommer ihåg där från resultaträkningen så är vinsten eller i bitarna här då, Eliminerade sig under 2021 så därmed är den här stapeln liksom fasansfullt hög. Sen ska man ju komma ihåg också att det här bolaget dras ju med en del skuldsättningar. I svenska kronor ligger man ungefär på 250 miljarder. Men man ska ju komma ihåg att AstraZeneca är ju ett otroligt stort bolag sett i börsvärde också. Så att Det försvinner ju lite grann i att man har ett stort börsvärde så därmed så blir de här siffrorna inte jätte Jätte, jätte höga som konsekvens. Då. Men återigen lite påminnelse vinsten här och eliminerades ju 2021. Så därmed ser den väldigt hög ut. Och sen ja, 2022 hög multipel Men värderingen har ju kommit ner lite grann samtidigt som man växer vinsten fortsatt. Så att, ja, just nu inte dyrt, inte billigt, men mer i linje med dess eh, historiska referenser kan man säga kring AstraZeneca. Det är alltså de fem svenska bolag som vi svenskar hos Avanza tycker om att handla allra mest här i december månad. Ni får jättegärna kommentera om ni håller med om de här bolagen eller om ni kanske själva har varit bidragare till att köpa något av de här bolagen. Jag tycker några av de här bolagen faktiskt är väldigt fina och ser ganska vettigt värderade ut. Så kommentera jättegärna där nere. Annars kort summering här då. Så fyra av fem bolag har låga värderingar sett till ev ebit. 3 av 5 bolag har en ganska hygglig direktavkastning, här några om 2%, varav Volvo såklart sticker ut väldigt mycket. Här då. Och annars så var det Note som inte hade någon utdelning alls och Nibe som har en låg direktavkastning. Då. Och annars, 4 av 5 bolag har en relativt fin vinstutveckling över tid med undantaget då från Telia som vi såg som hade två år här i följd av negativ vinsttillväxt. då. Så väldigt intressanta bolag och ja, som sagt kommentera gärna vad ni tycker. Och Det var det för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den och ni som gjorde det får jättegärna lämna en like nedan här och ni som inte följer kanalen får jättegärna följa kanalerna för mer liknande content här på kanalen. Så subscrabba jättegärna. Återigen, tack så jättemycket för att ni tittade och om ni vill då så ses vi igen senare. Hej då!